Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabbast från början är nummer 6, Konungen TT. Sedan följer 5, Killer Bee och 7, Black Hawk Face. Så det är galopp för 5, Killer Bee. 6, Konungen TT, 7, Black Hawk Face. Sedan som tredje ett Amazing Tilly. Galopp också för nummer 9, Monte Carlo. Galopp också för 3, My Love ML. 6, Konungen TT leder före nummer 7, Black Hawk Face. 500 meter efter en 14,6. Tredje hästen nummer 1, Amazing Tilly. Utvändigt är nummer 2, Pingis. Sedan är det... Diskvalificerad nummer 3, My Love ML, Per Nordström. Där framme har vi nummer 6, Konungen TT. Galopp för nummer 7, Black Hawk Face. 6, Konungen TT före 1, Amazing Tilly och 2, Pingis. Lucka sedan är till nummer 4. Diskvalificerad nummer 7, Black Hawk Face, Adrian Colini. 1000 meter, en 16,9. In på slutvarvet, 6, Konungen TT före nummer 2. Vi upprepar, nummer 7, Black Hawk Face, Adrian Colini, diskvalificerade. Nummer 6, Konungen TT leder, före nummer 2, Pingis, och nummer 1, Amazing Tilly. Sedan i andra spår, 5, Killer Bee, har invändigt nummer 4, Get the Picture. Sedan också nummer 9, Monte Carlo. Avslutar, det gör nummer 8, Bellinora. Ledare gör 6, Konungen TT. Har 2, Pingis, utvändigt. Sedan som tredje häst nummer 1, Amazing Tilly. Nummer 6, Konungen TT, med nummer 2 galoppera 6, Konungen TT i ledning. Då är det 2, Pingis, före nummer 1, Amazing Tilly. Först in på upploppet 2, Pingis, före nummer 1, Amazing Tilly, och nummer 9, Monte Carlo. 2, Pingis, före nummer 1, Amazing Tilly. Alltjämt 2, Pingis, 100 meter till mål, och det är nummer 2, Pingis, som leder före nummer 1, Amazing Tilly. Nummer 2, Pingis! Diskvalificerad nummer...